Barn- och ungdomshälsa. Välkomna till Syn på uppfostran genom historien. Syftet med den här lektionen är att ge er en bred förståelse för hur synen på uppfostran har utvecklats över tid och hur det har påverkat samhället och individen. Det kan också hjälpa er att förstå hur era egna värderingar och syn på uppfostran har påverkats av samhället och kulturen. Genom att reflektera över historiska och kulturella skillnader kan ni utveckla en kritisk syn på er egen syn på uppfostran och lära er att respektera andras åsikter. Uppfattningen att människan inte kan leva ensam utan behöver andra människor, en gemenskap, uttalades av den grekiske filosofen Aristoteles och familjens innebörd sedan dess tolkats olika genom åren. Parallellt har även synen på barn, deras roll och värde samt uppfostran kommit att ändras. Under antiken var barn ofta förbisedda. Även under medeltiden hade barn inte samma värde som vuxna men var ändå flitiga utförare av hushållssysslor. En attitydförändring skedde under romantiken. Barn betraktades som moraliskt neutrala eller goda och uppfostrades som något som ska beskyddas. Från 1800-talet och en bit in på 1900-talet gick Sverige från ett fattigt jordbrukssamhälle till ett rikare industrialiserat samhälle. Folkskolan infördes och även i många andra västländer började det grundas allmänna skolor. Hemmet, skolan och samhället var alla ännu auktoritära och barn uppfostrades till att lyda auktoriteter med deras många regler. Under denna tid var det inte ovanligt att barn i Sverige uppfostrades till hårt fysiskt arbete inom bruk och industrier. Ett intresse för pedagogik och psykologi kring barnet växte dock fram under 1900-talet och i samband med det utformades allt mer vägledning kring barnuppfostran till föräldrar. Det spräckte hål i det auktoritära förhållningssättet till barn. Man diskuterade om den auktoritära eller den mer fria uppfostran var bäst. Men många landade i den auktoritativa uppfostran som innebar att föräldrarna var auktoriteter inför barnen utan att leda auktoritärt. 1900-talet är ett viktigt århundrade då FN:s barnkonvention fastslogs 1989. Den belyser barns rättigheter. Idag betraktas barnet som en egen individ som är självständig och kompetent, har rätt till en egen vilja och respekt från vuxna. Barnuppfostran och föräldraskap kulturkrockar. Även i nutid kan synen på hur barn ska uppfostras skilja sig mellan olika världsdelar, kulturer, religioner, folkgrupper och enskilda familjer. Det finns inte något färdigt recept för hur en familj ska fungera då alla fungerar olika. Uppfostringsmetoder kan även influeras av faktorer som erfarenheter, utbildning, social status och klasstillhörighet. Kollektivism, individualism. Trots skillnader går det att hitta liknande värderingar i en del kulturer, och vad som anses vara ett normalt sätt att uppfostra barn inom en kultur kan upplevas som främmande i en annan kultur. Kulturen i de nordiska länderna kan beskrivas som väldigt individualistisk, vilket i korta drag innebär att det finns en uppfattning om att den enskilde individen är självständig och oberoende och har en individuell frihet som ska värdesättas. Familjebegreppet styrs mycket av denna uppfattning och kärnfamiljen består av barn och föräldrar. I andra delar av världen som till exempel i Sydeuropa och i arabiska och muslimska kulturer kan familjebegreppet som kärna inkludera hela släkten. Det är inte ovanligt att familjer från muslimska kulturer skapar en form av kärnfamilj med övriga släktingar och stärker familjebanden. Föräldraskap som ledarskap. Att ha en roll som förälder, oavsett om det må vara i födelselandet eller ett nytt land, innebär ständigt nya utmaningar, hinder och lärdomar. Att se föräldraskapet som ett ledarskap handlar om att se helheten, både kommunikationen och sig själv i relation till sina barn. Att ta tid för självreflektion och acceptans av att man som förälder inte är perfekt och har svar på allt är väsentligt. Det är det även att träna på sina styrkor och svagheter som förälder är väsentligt. Frågor för reflektion. Vad har vi för mål när vi bestämmer oss för hur vi ska uppfostra våra barn? Hur har synen på uppfostran förändrats genom historien?
Hur har synen på uppfostran skilt sig åt mellan olika kulturer och samhällen genom historien? Hur har synen på barns rättigheter och behov påverkat synen på uppfostran genom historien? Hur har synen på kön och genus påverkat synen på uppfostran genom historien? Hur har synen på uppfostran påverkats av politiska, religiösa och ideologiska förändringar genom historien? Viktiga ord. När vi talar om uppfostran genom historien finns det flera viktiga ord som kan nämnas för att förstå hur synen på uppfostran har förändrats över tiden. Här är några av de viktigaste orden att känna till. Autoritär uppfostran. Under lång tid var det vanligt att föräldrar och lärare använde en strikt och auktoritär uppfostringsmetod. Detta innebar att barnen förväntades att lyda strikta regler och inte ifrågasätta auktoriteten hos de vuxna. Denna syn på uppfostran ansågs vara den mest effektiva metoden för att uppfostra barn. Positiv förstärkning. Under 1900-talet började man allt mer att använda sig av positiv förstärkning som en metod för att uppfostra barn. Istället för att bara fokusera på att straffa när barnen gjorde fel, ville man istället belöna när barnen gjorde rätt. Detta ansågs vara en mer effektiv metod för att skapa positiva beteendeförändringar. Empati. Idag är det vanligt att man betonar vikten av empati i uppfostran. Detta innebär att man försöker förstå barnets perspektiv och känslor och anpassar uppfostran efter detta. Man tror att detta kan hjälpa till att skapa en mer harmonisk familj och ett mer positivt samhälle. Auktoritet. Under antiken och medeltiden var auktoritet viktigt inom uppfostran. Barnen förväntades att vara underordnade sina föräldrar och lärare. Denna syn på uppfostran var vanlig även under renässansen. Disciplin. Disciplin var ett annat viktigt begrepp inom uppfostran under antiken och medeltiden. Barnen förväntades att lyda strikta regler och uppföra sig på ett visst sätt. Detta var ofta en del av utbildningen inom kyrkan. Individualism. Under upplysningstiden och den moderna eran blev synen på uppfostran mer individualistisk. Barnen ansågs vara individer med egna rättigheter och behov. Uppfostran handlade om att hjälpa dem att utveckla sin egen personlighet. Jämlikhet. Jämlikhet blev allt mer viktigt inom uppfostran under 1800-talet och framåt. Barnen skulle inte längre behandlas olika beroende på deras sociala status eller kön. Uppfostran handlade om att ge alla barn samma möjligheter. Självständighet. Under 1900-talet blev självständighet allt mer viktigt inom uppfostran. Barnen skulle lära sig att ta ansvar för sina egna handlingar och beslut. Uppfostran handlade om att ge barnen verktyg för att klara sig själva i livet. Digitalisering. Med den ökande digitaliseringen har uppfostran också förändrats. Barnen behöver lära sig att hantera digitala verktyg och att förhålla sig till digitala medier på ett ansvarsfullt sätt. Uppfostran handlar allt mer om att lära barnen digital kompetens. Tack för mig och för er medverkan i gruppen. Vi ses i nästa lektion.